Jag heter Ronald Hagvert och jag var projektledare för Oskarshamn 3-projektet. I slutet på 70-talet kände OKGs ägare OKG att nu var det väl dags att börja ordentligt att planera för att kunna starta Oskarshamn 3-bygget. De intensiva satsningar och det personliga engagemang från många som varit med under den här tiden kommer sitta länge i våra minnen. Dagen efter folkomröstningsresultatet publicerades så gick ansökan in till Länsarbetsnämnden i Kalmar och med begäran om att få arbetstillstånd. Och då drogs arbetet igång i maj. Man startade med att röja marken där nu Otrojan ligger. Och sen började sprängningsarbetena i juni månad. I slutet på 1980 var det då dags att börja själva betongarbetena. En innovation vi gjorde här för Oskarshamn 3, det var att vi prefabricerade tätplåten till reaktorinneslutningen vid sidan av. Vi tjänade på denna operationen ungefär 3-4 månader på den totala tidsplanen. Nästa innovation var att när vi sen skulle ta in reaktortanken som togs in 1982, så hade vi byggt i stort sett färdig hela reaktorbyggnaden för när som på någon liten mellanväg uppe i bränslebassängen. Och kunde på det sättet, med den teknik som leverantören valde, lyfta hela reaktortanken på utsidan av reaktorbyggnaden och ta in den i ett hål långt uppe på reaktorväggen. Tidplanen för anläggningen var ju från början att vi skulle vara färdiga i slutet på 85, i december 85 med anläggningen. Vi var färdiga cirka 6 månader tidigare och var uppe i full effekt redan den 27 maj. Det var ibland, kan jag säga, nästan en känsla av overklighet när man åkte ner till arbetsplatsen. Åkte upp med bygghissen och stod och tittade ut över hela byggarbetsplatsen. Det var ett myller av människor som arbetade med många olika saker samtidigt. Och då stod man och mediterade och funderade lite grann. Hur får vi ihop alltihop det här? Men som sagt, med den goda planering som vi hade tillsammans med leverantörer och entreprenörer, så blev det ju väldigt lyckat projekt. Ja, jag heter Peter Tern och jag jobbar idag i VD-stab. Egentligen började med att efter 20 års drift på ettan så fick vi väldiga problem med tillgängligheten. Och vi insåg då att vi saknade ju en strategisk planering. Under det arbetet så insåg vi också att det gällde ju att få ut så mycket energi som möjligt för att det här skulle vara en sund verksamhet. Och då kom de första diskussionerna upp om att hur länge kan vi köra. Då hade jag varit döv i hus och hörde det att man började licensiera för 60 års drift. Ett alternativ till att effekthöja och göra omfattande investeringar hade ju också varit att bygga ny kraft eller nya kraftverk. Men det var liksom inte gångbart vid den tidpunkten. Det var liksom på något sätt fortfarande ett tankeförbud mot ny kärnkraft. Utan det gäller ju då att få ut mer av de anläggningarna vi hade. Mitt namn är Mats Ekblad. Jag var projektledare över projekt Puls åren 2006-2011. 2006, då när jag tillträdde projekt Puls, så hade bläcket knappt torkat på kontraktet. Alla var eniga och överens om hur målet skulle se ut och vägen fram. Det är långa ledtider som föreligger för stora komponenter, såsom generator, turbinkomponenter, interndelar. Då hade vi en runt 6 månaders float, det vill säga det skulle levereras 6 månader innan avställningen gick igång. De kom i själva verket upp mot ett år försenade, mitt i avställningen.
Det som under tidigare år tillverkades egentligen i norra Europa tillverkas idag spritt över hela världen. Det har inneburit att vi har haft tillverkning i Japan, Mexiko, USA och över hela europeiska kontinenten. Under tiden projektet pågick så omfattade många tusen personer i Sverige och utomlands. Under avställningen så hade vi runt 3000 olika individer som besökte anläggningen. Det råder ingen som helst tvivel om att det är vi på KE som är ansvariga för projektet och de konsekvenser det har haft på våra elkunder, på projekten, på företaget och på våra ägare. Samtidigt så att Sverige har valt en offensiv linje. Vi ska ligga i framkanten vad gäller säkerhetsmoderniseringar. Och det måste få ta tid och det måste finnas utrymme även i vårt kraftnät för att vi ska kunna genomföra de här säkerhetsmoderniseringarna och effekthöjningarna. Genom projektet så har OKGs kunskapsnivå höjts genom att vi dels har gått igenom alla våra analyser. De nya ingenjörer som anställts under åren som har gått har fått möjligheten att sätta sig in i vad det innebär att bygga kraftverk, att installera och att även driftsätta ett kraftverk. Så att det är en unik kunskap som byggts upp och inte bara på OKG utan även i branschen i övrigt haft nytta av den här kunskapsuppbyggnaden. Jag heter Magnus Antonsson och är produktionschef på Oskarshamn 3. Efter installationen så var det ju dags att göra de verifierande prover av den installerade utrustningen och de system för att verifiera funktionen och att vi uppnår, har de säkerhetsmarginaler som är analyserade i säkerhetsredovisningen. Utläggningen av de här proverna har gjorts enligt de reg-guider som gällde när O3 en gång driftsattes för första gången. Och vi ser utifrån de resultat som vi har fått här nu med de genomförda nukleära proverna att de säkerhetshöjande åtgärderna, där har vi uppnått målet. Vi har en god funktion i våra säkerhetssystem och goda marginaler. Det har varit en utmanande och en givande resa. Vi har ju hela tiden haft att ta hänsyn till den produktion som vi skulle levererat under själva provprogrammet. Där har vi haft utmaningar som har gjort att vi inte har nått produktionsmålen under resan. Men det vi ser nu det är att vi har en anläggning som är väl utlagd. Vi klarar våra säkerhetsutmanande prover på ett väldigt bra sätt. För mig personligen så har Projekt Puls inneburit många fantastiska erfarenheter. Jag är oerhört tacksam över att få möta så många människor, sånt engagemang och sån kompetens som finns runt om i världen. Och jag hoppas att den erfarenheten som Projekt Puls har gett kan kanaliseras till en O4. Det som förtjänar mest uppmärksamhet det är alla de fantastiska personer som har deltagit i projektet under lång tid. Från linje, projekt och leverantörer. Det är tack vare er kraft och engagemang som det här projektet har förts till en slutpunkt.